Hej och välkomna till Mopedrenovering. Idag ska vi presentera en verktygsnyhet för er som är lite meck-intresserade. Vi har fått hem några exemplar utav en stroboskoplampa, batteridriven, som inte behöver någon extern strömförsörjning. Det här är faktiskt unboxing för den här produkten. Vi har inte testat den ännu ens. Så att vi börjar med att öppna kartongen, eller förpackningen. I förpackningen hittar vi någonting som påminner om en liten, ja, vad ska vi kalla, bruksanvisning eller någon sån här säkerhetsföreskrifter. Och är ni som jag helt fluent på japanska, så är det inga problem. Annars får man ta det här lite med en nypa salt. Själva lampan är väldigt enkel. Vi har en själva stroboskoplampan och vi har den här klämman som man monterar på tändkabeln. För att få den här att fungera så behövs det två batterier som monteras i den som en vanlig ficklampa. Två stycken batterier av D-typ. Vi sätter i dem. Nu är de sönder. Nej. Så. Batterierna monterade och vi kan testa att den fungerar något sånär genom att den faktiskt kan lysa som en ficklampa också. Sen för att testa tändningen, det enda man behöver göra, det är att montera klamman på tändkabeln. Man riktar den mot svänghjulet, där märkena på svänghjulet är. Och sen drar man runt motorn, eller startar den. Och i det här fallet ser vi var tändpunkten är. Och den fungerar alldeles utmärkt. I det här fallet stod tändningen väldigt tidigt. Men det här är Jonas moped och den är lite alternerad kan vi säga. Inte trimmad men alternerad. Så därför är den väldigt tidig. Så att på det här viset så kan man enkelt kolla sin tändning om den står rätt eller fel. Tack!